Hej och välkomna till Junges tankar. Om ni tycker att det ser lite konstigt ut så gör jag den här inspelningen via min padda. Tanken är att jag nu ska göra ett försök med och starta någon form av vlogg eller någonting via. Och som pappa så måste man hjälpa sina barn mitt i allt. Vänta. Akta, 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 akta fingrarna. Så måste man hjälpa sina barn mitt i allt. Dennis, 30 år. Dennis, 30 år. Pappa till Nicolina, sambo. Jobbar med en CP-skada sedan födseln. Sitter i rullstol men går vissa kortare sträckor. Allmänna intressen i ishockey, handboll, historia, religion och allt möjligt. Gillar och sådär ta upp lite sådär intressanta ämnen och lite sådär. Men jag tänker väl, och syftet med det här är väl dels för att jag ska kunna prata om mig och dela med mig utav mitt liv och lite annat, men också kanske kunna hjälpa andra på sikt liksom. Just att starta en vlogg för mig kan vara liksom lite lättare än att starta just en vlogg. Vad bra. Har svårt att få ner saker och ting på i skrift och på papper ibland, och då kan det liksom vara lättare att prata om saker. Så det är lite jag är öppen för att egentligen diskutera de flesta ämnena. Mycket saker kommer ju att ligga runt funktionsnedsättning, föräldraskap kanske, ishockey, alltså sådana intressen som rör mig helt enkelt. Tycker det här ska bli jätteintressant. Eftersom att jag gör det ganska avskalat, egentligen bara spelar in på min platta, så kommer jag nog att försöka att kunna hålla till någonting varje dag. Men som sagt, det här ska bli spännande och som sagt, Junges tankar. Jag har låda! Det kommer just handla om mina tankar. Och det är mina åsikter och mina reflektioner som jag funderar över och försöker att ge min vinkel på saker och ting. Och jag hoppas ju att just du som tittar tycker det här är intressant och vill liksom hänga på. Så att hoppas att vi ses och hörs igen.